Hej, en kort film om transformatorn. Transformatorn är väldigt viktig vid energiöverföring av elektricitet. Den fungerar bara med växelspänning. Och den används för att minska energiförlusterna i elnätet. Så här ser en enkel transformator ut. Den har en järnkärna och två spolar. Den ena spolen där strömmen går in kallas för primärspolen. I det här fallet har den 600 varv, alltså 600 varv koppartråd runt primärspolen. Sekundärspolen är den röda här. Den har hälften så många varv, 300 varv. Där går strömmen ut. Och när jag gör så kommer spänningen att halveras. Och vi ska se att det blir så genom att testa hur glödlampan här lyser. Jag använder en spänningskub och jag kopplar in strömmen i primärspolen. De röda sladdarna då går in i min transformator. Det går ingen ström här genom den här järnkärnan, så jag kan ta i den här när den är igång. Oj. Det går bara ström genom koppartråden. Och genom elektromagnetisk induktion bildas det ett magnetfält här. Som får elektronerna här att röra sig och vi får en ström ut. Den spänningen blir lägre. Den blir hälften så stor eftersom det är hälften så mycket tråd här. Så jag ansluter min lampa till sekundärspolen. Och så slår vi på strömmen här från spänningskuben. Och då ser ni att lampan lyser så här ungefär. Ni hör också att den brummar och jag lägger handen på här. Jag får ingen ström i mig. Men det låter. Det induceras elektrisk ström här. Och nu är den på växelspänning som ni ser här. Kuben visar att strömmen växlar. Om jag slår av den och slår på likspänning. Likspänning är ett likhetstecken. Ser ut som. Och slår på strömmen. Då kommer inte det induceras något magnetfält här. Lampan lyser inte. Så det här transformatorn fungerar bara med växelspänning. Kolla igen. Växelspänning. Slå på strömmen. Lampan lyser. Okej, det här var inte så spännande. Vi kanske vill få upp ljusstyrkan lite genom att höja spänningen. Och då ska vi göra det. Och det är ju väldigt enkelt faktiskt. Det är bara att vända på transformatorn. Så jag byter så att primärspolen blir den röda. Som bara hade 3 varv. Och sekundärspolen den blå som har 600 varv. Och då borde spänningen dubbleras. För det är dubbelt så många varv här. Och då borde den här lampan lysa starkare. Så vi testar det. Nu blir 300 varvspolen primärspolen. Strömmen går in här. Induceras i sekundärspolen som är kopplad till lampan. Kolla nu hur lampan lyser. Jag vrider ingenting här på rattarna så det är fortfarande samma ström och spänning från kuben här. Och ni ser att lampan lyser betydligt starkare. Ja, det var det jag ville visa om transformatorn.